আমাদের হচ্ছে তখন এত
Thank you.
men det är ju tom rätt. Jag kan kolla, jag kan inte utan att se. Jag måste se vem det är först. Jag tror att det kommer. Ja, det är ju. Men nu har jag inte hunnit. Sådär. Det var tog han. Thank you.
Jag tror så.